Lund, universitetsstaden. Men det är faktiskt inte bara teoretiska skitämnen som man lär sig här i Lund. Man kan också lära sig något alldeles speciellt, nämligen svartsmide. Här inne befinner sig några riktiga eldsjälar som nästan är klara i sin lära. Följ med in, ska vi kolla hur det ser ut här. För det är ganska speciellt. För det här är en gammal gård från 70-talet där vuxenskolan har fått tillträde för att lära ut svartsmide. Vad gör du där? En handdukshållare. Är du inte rädd att det ska komma upp en glödbit i facet på dig? Nej, det har aldrig hänt. Hur länge har du gått kursen? Vad är det? 8 terminer eller något sånt där. Ja, du är gammal inventarie här nu. Du har flyttat in. Varför började du? Vad var det som lockade från början? Nej, jag har hållit på en massa och tälja och så med knivar. Så tänkte jag att jag ville kunna göra knivar också. Så då var det ju... Är det på den vägen liksom? Man är väl här liksom för att man är intresserad av att göra produkten, inte för att den ska bli färdig på sätt och vis. Det är nog inte lika viktigt, tror jag inte. Så om det kommer hit någon sån här kändis, som de får ju rösta om vem som ska komma hit. Ja. Kan de lära sig någonting liksom? Kan de börja komma någonstans? Ja, det är väl beroende på hur talangfull man är. Man hinner väl säkert göra någonting i alla fall. En krok ska de hinna göra på 2 timmar. Annars är det inte bra. Bra! Jävligt vackra krokar där. Nu ska vi ta oss vidare mot Boden där det pågår en kurs i hur man röjsågar. Det här är ändå, visst är det, folksjälen, historien, allting.